Att koka ägg räknas väl nästan inte som matlagning. Men vill man ha äggen perfekta så gäller det att följa en strikt procedur för att komma dit man vill. För det första, jag kokade länge äggen i kallt vatten. Men då introducerar man ett antal felkällor, saker du inte har kontroll över. Till exempel, vilken temperatur har kranvattnet, hur stor är kastrullen, hur mycket vatten har du och hur vilken effekt är det på plattan. Det är grejer som varierar. Du vill inte ha variabler, du vill göra det på exakt samma sätt varje gång så att du vet hur ägget ska bli. Och därför lägger jag ägget i kokande vatten. Att lägga äggen i kokande vatten, det medför en ökad risk att ägget spricker, något ägg spricker. Men det är en risk jag är villig att ta för att uppnå perfektion. Living on the edge. Så, börja med att plocka ut äggen ur kylskåpet. Jag förvarar äggen i kylskåpet eftersom de håller sig 6 gånger längre där. Men å andra sidan, tänker man äta upp äggen inom en månad så spelar det ingen roll. Då kan du lika gärna ha det med rumstemperatur. Och så sätter du vattnet på kokning. Fyll en relativt stor kastrull med hyfsat mycket vatten och låt det koka upp. Det är ju ytterligare en variabel när du lägger dem i kallt vatten. När ska du börja ta tiden? Äggen börjar koagulera redan strax under 70 grader. Det är nämligen så att vitan koagulerar, den stelnar vid runt 63-64 grader. Gulan stelnar vid mellan 67 och 70 och äggen börjar alltså förändras redan innan vattnet kokar. Och är det en långsam procedur tar det 10 minuter för vattnet att gå från 70 grader till 100 grader så blir det inte ägget som du vill ha det. Jag lägger alltså äggen i kokande vattnet när jag har kokat upp. Lägger i dem ett i taget och så börjar jag ta tiden. Nu ska vi göra experimentet här. Jag låter äggen koka. Det jag vill ha löskokt får koka 6 minuter. Sen plockar jag upp nästa ägg efter 8 minuter, 10 minuter, 12 minuter och 14 minuter. Då ska vi se hur de blir. Och slutligen så är vi framme vid 14 minuter. Det är det här som ska vara det perfekt hårdkokta ägget om vi har tur. Eller tur, det här är skicklighet. Äggen har kallnat och det är dags. Vi ska jämföra hur äggen ser ut på de olika koktiderna. Börjar med 6 minuter. 6 minuters ägget. Och se. Löskokt, rinnande gula och fast vita. Nästa ägg, 8 minuters ägget. Gulan är koagulerad men den är inte hård, den är fortfarande lite mjuk som kan man säga. 10 minuters ägget. Inte helt massiv men fortfarande lite mjuk. 12 minuters ägget. Hårdkokt. Precis som man vill att det ska vara om det ska vara hårdkokt. Och slutligen 14 minuters ägget. Fått en liten smäll där på slutet när jag slängde ner det i kylvattnet. Massivt hårdkokt. Om man ser på 12 minuter är det fortfarande lite mörkfärgning
i mitten. Men det 14 minuters är helt genomkokt. Ingen brun rand och inte heller gummiaktigt. Där har du hela skalan från 6, 8, 10, 12, 14 minuter. Och har du någorlunda samma storlek på äggen och lägger dem i kokande vatten så kommer det bli likadant varje gång. Perfekta ägg. Tack för att du tittade. Vi ses snart igen.